Det allra första jag vill säga, det är naturligtvis till er då, alla som är här nu. För kanske en del av er för fjärde eller femte gången i en sån här storsamling. Jag heter Leif Olander och kommer från FoU Malmö, alltså forsknings- och utvecklingsenheten i Malmö stad. Det är vi då som i skolsatsningssammanhang här arrangerar den här föreläsningen och är jätteglada och jättestolta att Maike, trots ett väldigt späckat schema den här veckan, är här hos oss. Nu Maike, är du välkommen till scenen. Vi kan väl ge henne en applåd, ja. Jag har förmånen att då och då få träffa Maike tillsammans med en del andra. Som ni förstår så blir föreläsningen på holländska, men det är ni förberedda på, va? Nej, ni vet att det blir på svenska. Vi kommer att ge, kan vi väl säga också, er en möjlighet. Vi får se lite grann hur långt tiden, eller hur tiden räcker till här. Men vi har alltså en möjlighet mot slutet, om det blir tid för er att ställa lite frågor eller ha lite offentliga reflektioner. Och då kommer jag springa runt med en mick och så kommer Agneta Kristensson som sitter någonstans där till vänster och springa runt med en mick. Om det ges tid för det. Varsågod, Maike. Tack. Ja, det här har jag aldrig upplevt, får jag säga. Och jag känner mig lite som en holländsk exportvara mellan Oosten och Tulpaner och Idol-liknande tv-program. Men snarare kanske så är jag någon förmedlare av holländsk exportvaran, erfarenheter med språkutvecklande ämnesundervisning. Men för de som inte har träffat mig tidigare, och det var många, fast det finns några kända som sitter här, kan jag väl börja med att presentera mig. Jag jobbar alltså i Utrecht i Nederländerna, mitt i landet, i en stad som är väldigt mångkulturell och flerspråkig. Och jag jobbar där vid lärarutbildningen i en forskningsgrupp som jag kan få leda. Där vi försöker se vad är det nu våra lärare i lärarutbildningen behöver för att kunna ge det stöd till alla våra barn i skolan idag, 2012. Och det är inte samma som det var för 20 år sedan. Så det är någonting som lärarutbildningen får jobba med. Tidigare jobbade jag som också i kompetensutvecklingskurser för både grundskolepersonal och gymnasielärare och mer med ämneslärare. Jag är språkvetare och språkdidaktiker i bakgrund. Men är övertygad om att vi klarar inte saken på egen hand som språklärare. Vi behöver alla, både inom skolan och utanför skolan, i fritidsverksamhet. Om vi nu vill att eleverna verkligen utvecklar det språk som de har behov av och kan utveckla för att klara sig i livet och i studierna. Och jag har upplevt en hel del positiva erfarenheter som jag skulle vilja tala om idag. Nu är det ju så att jag kan inte tala med alla er. Och det är ovanligt. Jag skulle gärna vilja höra vilka behov ni har, vilka frågor ni vill ha svar på. Men det kan ju ni ju ta på egen hand. Och här kommer ett litet hjälpmedel som jag har klistrat ut. Det är ett väldigt vanligt sätt att låta elever och barn fokusera när de kommer in i en lektion. Vad är det jag vet om ämnet? Vad är det jag vill veta? Och sen, vad är det jag har lärt? Vad är nytt? Så där KVL-lista kanske ni kan göra för er själva. Så att ni blir nöjda klockan 12. Hoppas ni läser det där i hörnet också. Som undrar varför jag blir så tyst.
Jag vet inte vad som händer med er om ni ser en sån där lång lista med svåra nya ord. Det är någonting som barnen kan uppleva varje dag flera gånger när de kommer in i klassrummet. Framförallt på högstadiet och gymnasiet, men kanske lite tidigare också. Där de upplever att det är många nya ord, många nya begrepp, mycket de kan lära sig. Och ser man bara orden så blir man lite, jag vet inte vad som händer med er, men energin sjunker lite. Ska vi lära oss det här? Det är det sånt som man kan jobba med. Det finns ju vissa ord som ni känner igen. Och kanske vi kan dela upp dem lite. Vad är det du känner? Vad är det du inte känner? Vad påminner det om? Det finns många ingångar i svår ämnesinnehåll. Och vi kan göra det intressant. Och jag tycker att en språkutvecklande ämnesundervisning kan ge tillgång även till en sån här lång lista med nya ämnesbegrepp. Och jag kommer med en hel del praktiska exempel där. Språket kommer ju in i klassrummet och i barnens liv också utanför skolan på många olika sätt. Talar vi om skolspråk så är det ofta skolböckerna som man brukar tala om. Att det är så krävande, att texterna kan vara svåra, att det är många nya uppgifter som är utmanande. Men det är inte bara böckerna. Man kommer ju idag också in med paddan, med andra, med alla möjliga hjälpmedel. Det är läraren själv som kommer in med en hel del nytt språk och som kan spela sin roll för att tillgängliggöra böckerna och andra källor. Det är barnen sinsemellan som talar om saken, som beforskar och gör aktiviteter där de ska använda språket. Och det är alla dessa olika möjligheter som på något sätt kan knytas ihop för att bli språkutvecklande i ämnena. Så man kan titta på vad är kraven, men också vad är det vi behöver för att organisera aktiviteter som är lärorika, där man kan utveckla sitt språk. En jag tror att även om vi är förskolelärare och till och med gymnasielärare, att det är samma tumregler som alla kan ha nytta av. Vad jag tänker göra idag, det är följande. Jag vill börja med några porträtt av fyra pionjärer som jag träffade under årens lopp. Och därigenom, genom att beskriva vad jag har lärt av dem, komma till dessa tumregler och sätta den i teoretisk bakgrund. Stämmer det de hade med teorin om språkutveckling i ämnena. Därefter blir det kaffe. Och efter kaffet så hoppas jag att ni hoppar in för att se en hel del praktiska exempel. Och få bättre grepp om de särdragen som jag då har beskrivit som gäller språkutvecklande arbetssätt i ämnena. Slutligen vill jag också tänka på och fundera över hur kan man nu hitta sin väg in i detta arbetssätt om man är utmanad och inspirerad. För det är ju inte så någonting man gör direkt imorgon. Kanske det finns några tankar, det hoppas jag att kunna ge er några idéer som ni kan tillämpa redan imorgon. Men det finns en hel del saker som kommer att ta mer tid. Och vad är nu effektivt när man ska utveckla ett arbetssätt tillsammans i skolan eller i fritids? Okej. Jag börjar med första porträttet. Och det är Lisbeth. Och jag träffade Lisbeth, och fast det är inte Lisbeth på bilden, är det reella personer som jag träffade. I det här fallet var det förskolläraren Lisbeth som jag träffade i en stad i norra delen Holland som jag fick besöka någon dag. Och det hade snöat. Det är inte ovanligt här, men i Holland är det ganska ovanligt att det snöar. Så hon hade precis sagt till barnen, ta inte av er jackan, vi går ut. Och jag tänkte, men jag skulle ju komma in och se vad som händer i klassrummet. Vilken otur. Men jag kunde se vad hon gjorde. Hon tog tillfället till vara. Hon följde det som var av intresse för barnen just precis den dag.
följde med dem. Titta, vad är det som händer när vi går med stövlarna genom snön? Titta, det finns någon prägling där. Det har kommit en katt. Titta vad som har hänt där. Hur känns det att känna på snön? Sen berättade hon för mig att det var egentligen också som hon brukade göra alla gånger. Att ta tillfället tillvara inom ramen för hennes arbete som var väldigt välplanerat. Hon hade väldigt klara målsättningar med arbetet. Enligt henne var förskoleprogrammet på den tiden i Holland ganska öppet. Det skulle vara trevligt. Ibland fanns några små projekt om mat och fester och kläder. Men i allmänhet så var det ganska öppet. Och hon hade upplevt att hennes barn, att sina elever, ska jag säga, ursäkta alla språkfel jag gör, jag är andra språks elev själv också. att de hade behov av en starkare planering. Hon sa att det räcker inte att tala om snön. Det gäller att röra den, att kanske lukta den någonting. Uppleva saker. Man kan inte tala om träd om man inte har liksom kramat om trädet. Det är en hel del konkreta saker som man inte kan ta för givet. Man ska se till att de upplever saker och sätta ord på dem. Och det är vi inte vana vid, vi ska planera för det. Och hon hade inte bara planerat någon enstaka gång. Hon skrev till slut med hjälp av oss en hel bok om all planering som hon gjorde för ett års förskoleverksamhet. Där hon utifrån 6 veckors program kring thema som var viktiga hade utarbetat en hel översikt över alla aktiviteter, begrepp, ord, materialer som hon tyckte skulle hjälpa eleverna att få grepp på detta tema. Och som också skulle utmana eleverna att tala om de nya begreppen. Inte bara tala om frukter, ha äpplena, skala äpplena, känna det, tala om det i såna här, heter det löjliga familjen. Det spel, alltså att man sitter i grupper och ska dela kort och tala om foja, ha halva äpplet och utmana dem verkligen på ett väldigt klokt sätt att använda det språket som det skulle gälla. Så hon skrev stora översikt över begrepp, liksom det där bilden som vi precis såg om stearinljus och alla dessa begrepp. Men de välordnade så att hon hade dem i minnet och kunde ge dem till barnen genom alla dessa leks och aktiviteter. Sex veckor med ett thema, trafik, fester, kläder, att handla. Och hon kom, hon hade ett bra resultat med sina elever som kom från många olika länder. Bara en skiss av Lisbeth. Jag hoppade till grundskolan och där kunde jag samarbeta några år med Marta. Marta är en klasslärare i årskurs 4-5-6. Och hon har molukkisk bakgrund, alltså hon kommer från en indonesisk ö, liksom en större grupp i norra delen landet. Och kon också arbeta som moedersmålslärare, hon hade haft en utbildning där. Och hon tyckte det var väldigt viktigt med moedersmålsundervisningen för barnen. Men för de yngre barn var föräldrarna alltid väldigt nöjda, positiva, när eleverna skulle få moedersmålsundervisning. Blev barnen lite större, äldre, då blev de mer tveksamma och undrade vad är det de missar i klassrummet. Vet inte om ni känner igen det. Men det är ju oklart vad är det egentligen som hände där. Under tiden jobbade klassläraren under modersmålstimmarna med till exempel slöjd eller fack. De väntade liksom ska jag säga, tills barnen hade kommit tillbaka. Och man undrar, finns det inte någon annan planeringsmöjlighet
där vi gör saker tillsammans mellan klassrummet och modersmålslärare i både molux, malaysiska och arabiska. Det var en annan del med många marokkanska barn i skolan. Och som tur var så var skolledaren ganska positiv att hitta någon ny slags samordning där. Så vad var det de gjorde? De sa att vi ska jobba med projekt också. Se till vad är det vi gör gemensamt. Se till vad vi gör i olika grupper. Mer fokuserat på deras bakgrund. Och hon bad mig då att hjälpa till med den där planeringen. Hon planerade ganska starkt utifrån begrepp igen, liksom Lisbeth. Så de planerade vilka begrepp kommer det gälla nu när vi ska arbeta med till exempel språk. Vi utarbetade ett arbetssätt som vi tyckte var ganska inspirerande för fler skolor. Och jag bad henne få spela in undervisningen. Och vi gjorde en längre film. Och jag har precis suttit förra veckan och monterat, klippt och textat på svenska. Förhoppningsvis utan fel. Och jag hoppas att vi kan köra igång den filmen nu. Det ger ett intryck av hur de har försökt hitta ett sätt där de kan utveckla båda elevernas språk i samband. Vi kommer diskutera sen, kan vi göra så? Är det inte, vad händer i huvudet med dessa två språk? Men vattenkretsloppet är ju samma över hela världen. Så att förstå hur det fungerar, det kan man göra på vilket språk som helst. Och sen föra över det till andra språk. Och samtidigt som hon jobbar med språket så jobbar ju hon med mycket annat också. Att ge eleverna självförtroende och identitet. Att det är, de kan vara de är. Alltså med sin identitet och bakgrund. Och det är väldigt viktigt att de kan beforska saker som kanske inte är lika intressanta för hela klassen. Men ha det i sin egen grupp. Och sen komma in och bli inbjudna och berätta om det i helgruppen också. Så hon är inte bara språklärare utan också någon slags kulturförmedlare. Det ska vi inte glömma. Det är inte bara det gäller språk. Det gäller ju att ge eleverna, barnen, grepp och självständighet och autonomi i sin utveckling. Så jag var väldigt glad att kunna jobba med Marta. Politiska vindarna har ändrats nu i Holland. Vi har ingen modersmålsundervisning kvar. Det ska jag inte gå in på mer nu. Jag hoppade sen över i mitt arbete till högstadiet och gymnasiet. Och det har jag jobbat med i nästan 20 år. Och det började väl på 90-talet då det blev klart att många invandrarbarn hade svårt att klara skolan och ha bra måluppfyllelse, som jag har lärt mig att det kallas här i Sverige. Alltså de kom inte in i gymnasiets teoretiska linjer och man undrade varför är det? Vad är det vi gör fel med språkundervisningen när det blir någon slags gap eller klyfta mellan språkundervisningen och det språk som de har behov av i andra ämnen? En skola som var pionjär igen, liksom Lisbeth och Marta var på sitt sätt, på sitt område, var en skola i Amsterdam-West, väldigt mångkulturell stadsdel. Och där träffade jag Els, och jag kallar henne för landets första språksamordnare. Hon var lärare i nederländska, och som i Sverige har man i och med, från och med högstadiet, en klar uppdelning av ämnesundervisning som ges av ämneslärare och språkundervisningen som ges av språklärare. Hon var alltså lärare i nederländska, men ook undrade vad är det som jag gör, inte fel, men vad skulle jag kunna betona mer för att ge barnen det språk som de behöver när de går till andra klassrummet. Hon hade en skolledare igen, som är ju nyckeln också, som sa, jo, du får tid att beforska det här och säg, vad är det egentligen som händer i de andra klassrummen? Jag vet inte om det händer på era skolor. Ni går in och kan titta på varandra. Det är väldigt intressant.
Och säg hur man jobbar med böcker, hur man jobbar med smågrupper eller helgrupper, vilka krav som ställs på skrivning, vilket stöd som ges när elever ska skriva och tala. Så hon fick en hel del att diskutera med sina kollegor och tänkte också, vi borde ju ta upp alla dessa skolböcktexter redan i språkundervisningen och lära eleverna hur de läser svåra texter. Det ska inte vara andra texter, det ska vara texter som de har behov av nästa timme, i nästa klassrum intill. Och där finns ju en hel del forskning som hon kunde ha användning av, att undervisa i lässtrategier och ta sig stegvis in i en text istället för att bara hoppa in och se vad som händer. Hon jobbade bland annat genom att utforma planscher som sa för eleverna, vad är det du gör när du läser texter? Och dessa planscher klistrades på väggen i alla andra klassrum så att lärarna i andra ämnen kunde påminna eleverna om vad är det du har lärt om du ser att du inte kan ett ord. Vad gör du då? Säg till om du kan förstå det när du tittar på kontexten i samma mening. Känner du igen delar av ordet? Kan du gissa vad det är? Kan du slå upp det i ordboken som fjärde, femte steg? Alltså det är sådana steg som de har lärt sig i språkteamen. Men som de kanske inte blir medvetna om. Att de kan tillämpa dem. Så där kan kollegan spela en roll. Det är många sådana praktiska saker som kan överföras från ena klassrummet till andra. Men på något sätt så ska de ju passas in i de andra ämneslärarnas rutiner också. Så där sa de nog att vi behöver någon slags struktur i skolan där vi har språkämnet med en starkare betoning av skolspråket, alltså akademiska språkfärdigheter som man kan säga. Och i övriga ämnen kan vi genom planför och andra sätt främja transfer. Men vi kan också integrera språk på ett annat sätt. Och vore det inte bra att satsa på det? Och kan inte du vara någon slags språksamordnare som sätter igång diskussioner, som provar nya arbetssätt och organiserar studiedagar? Så det var Els landets första språksamordnare. Det är nog inte. Det är nog många som dök upp på i samma tid i olika stadsdelar också. Men vad hon gjorde i stort sett, och det kanske man kan jämföra här med processstödjer eller spjutspetsar. I uppdrag av skolledningen fick hon alltså förbereda och utveckla en språkpolicy som sa, vad är vi ute efter? Vad vill vi med språkundervisningen för alla våra elever? Och vilket stöd är det vi ger i klassrummet, men också i form av extra stödundervisning om det behövs, eller remedial teaching, eller det finns kanske studiehandledning av någon. Men vad är det vi är ute efter som ska hända inom reguljär undervisning? Det var något nytt på den tiden. Hon fick också i uppdrag att samla data och kunna berätta om vad är det egentligen som händer. Vilka behov har våra elever? Vad vet vi utifrån test? Vad vet vi när vi själva kollar deras texter, när de skriver? Vad vet vi när vi tittar på vårt eget arbetssätt? Hjälper vi dem när de ska läsa? Eller får de klara det på egen hand? Vilka uppfattningar har vi egentligen i skolan om alla lärarnas roll i elevernas språkutveckling? Har man sådana data så är det någonting man kan diskutera. Va? Man kan också se vad är det som händer? Vilka resultat har vi egentligen? Hur kommer eleverna in från så mellanstadiet, hur kommer de ut till gymnasiet, vad är det som händer och vad är vi bra på och vad är vi dåliga på. Hon fick också anordna kompetensutbildning och se till att hon hittade rätt lärosäte för att anordna det. Hon fick samarbete i en ämnesöverskridande arbetsgrupp där lärare från olika enheter, alltså NO, SO, matte, var med. För det var någon slags pionjärsgrupp i skolan och sätta igång ett nytt arbetssätt. Och hon gick med kollegor in i deras klassrum om de hade bett henne att göra det. Och gav råd till exempel hur man på ett smidigt sätt kan organisera mer grupparbete.
som är ganska kraftfullt om man vill ha eleverna att tala mer i ämnena. Så det är sådana uppgifter hon fick. En av hennes kollegor var Jich. Det är ett ovanligt namn. Ja. Det är nog Joachim som han måste ha hetat Jich. Vi kommer nog aldrig träffa någon holländare som heter Jich, men det är han. Och för en studiedag, det var 15 år sedan, så fick vi spela in honom. Och det är en annan gammal inspelning som jag tänkte, även om det är lite tekniskt sett lite gammalt, så visar det precis vad det kan gälla om man som biologilärare vill bli en språkutvecklande lärare. Och alla var väldigt glada att han lät sig spela in. För det var lite ovanligt på den tiden att utbyta sina erfarenheter på så sätt. Så han vågade visa sig. Och det har jag också textat. Så det tänkte jag titta på nu. Ni kan väl se vad ni tycker är språkutvecklande hos Jich. Okej, nu vet vi hur det fungerar. Har ni lärt er något helt oväntat kanske? Jag hoppas att ni har sett en hel del språkutvecklande saker han gör. För det första att han ger en översikt över lektionen. Han säger vad han kommer att göra. Det finns en klar strukturering. Och för eleverna som hoppar in för bara 50 minuter eller en timme och ska hoppa till nästa rummet, det är stöd. Och veta vad som ska göras. Veta om vi ska börja plenara, sen arbeta i grupper, när de ska kunna ställa sina frågor, om det ska finnas någon annan aktivitet och ungefär när. Ni tycker väl också att det är viktigt att veta att vi ska ha kaffe. Alltså, jag menar, en sån översikt, det kanske verkar lite överdrivet, men jag tycker det är en strukturering som, och det var en del av skolans språkpolicy att alla lärare skulle skriva strukturen på tavlan. Till att börja med. Han arbetar med texten. Han säger inte bara, nu har vi tittat och talat lite om muskler, läs nu texten och ge svar på frågorna som finns där. Han går igenom med den. Det är bara en liten text, en kort text. Men ofta är de väldigt svåra. Ju kortare, ju svårare kan man säga. Det är inte bara långa texter som är utmanande. Och han börjar med att ge en översikt över texten. Vad handlar det om? Titta på titeln. Musklernas fungerande. Vilka bild är det som tillhör det? Och när det finns en hänvisning till en bild så visar han att okej, läser man det så tittar man på bilden. Så det är lässtrategier han har vävt in i sin undervisning. Han överlämnar alltså inte läsningen till eleverna och säger läs nu högt. Vad händer om en elev läser högt? Ja, det blir lite tyst i klassrummet. Men man kan undra om de verkligen tar till sig innehållet i en text. Han tar dem vid handen och drar dem genom alla meningar. Och involverar dem också. Du har väl sett att han på flera ställen också säger att, men vad är det då? Vad betyder det? En scena, vad är en scena egentligen? Och att de verkligen tänker efter, det är inte bara ord som flyger förbi, utan tänk efter, så gör vi som när vi ska läsa noggrant. Han tittar också på ordformer, alltså sammanställningar, är det delar av ett ord som du känner igen, anknopingspunt på holländska, alltså det stället där muskeln och senan sitter vid benen. Han tittar på omformuleringar, han ger synonymer. Och jag gillar också det är att han låter sig inte imponera av det där fackspråket biceps och triceps. Han säger okej, så talar läkare. Det är det språket som biologer använder när de ska tala om den muskel. Vi vet att muskeln finns och det finns vissa ord. Så det är inget något som man ska bli imponerad av. Vi kan, och jag har lärt det också. Så. Jag ser en hel del sådana språkutvecklande saker som han på egen hand eller med lite hjälp hade på ett väldigt naturligt sätt, tycker jag, vävt in i sin biologiundervisning. Nu ska jag så småningom titta på de fyra pionjärer som vi nu har sett tillsammans. Och se,
Finns det likheter mellan de fyra? För det första var det fyra lärare som i sin tid som pionjärer på när nya frågor dök upp med nya elever ville ändra sina rutiner och ville anpassa sin undervisning till barnens behov. De nöjde sig inte med de läromedel de fick, men ville göra något annat. De hade fokus på ämnesinnehåll och om det nu är alla olika begrepp kring frukter och höst i Lisbeths undervisning eller kretsloppet i Martas undervisning, musklernas fungerande. Det är innehållet och kunskaper om världen som var utgångspunkt för sin undervisning, för deras undervisning. Språket var redskap. De hade en ganska medveten planering av begrepp och språkutvecklande aktiviteter. De hade verkligen suttit och tänkt igenom vad är det jag ska göra. Jag har säkert suttit och tittat igenom texten och tänkt vilka ord är det jag vill diskutera med dem. Och vad gör jag först och vilken aktivitet som är det som logiskt följer upp det här. Kommer jag jobba med hela boken eller är det bara uppgift 16-17 som vi gör? Lisbeth hade gjort dessa stora översikter. Marta hade suttit med sina kollegor och tittat vad är det ni gör på nederländska, vad är det jag gör. Så det krävs en planering. Har man skrivit upp det så kan man ju ta och använda den nästa år också. Så det är ju praktiskt. Och dels gjorde de det på egen hand men dels också med stöd och i samarbete med andra. Och en sak som de hade gemensamt är att de låt sig dokumenteras. Så att vi kan berätta om det nu. Och de ville visa sig och ta till och med videoinspelningar för att visa och diskutera. Och jag kan säga att sådana avsnitt har vi använt väldigt ofta. Och sen också samlat i en bok som nu också blev översatt till svenska om språkinriktad undervisning. Den hade sådana erfarenheter från hela landet med språkutveckling i olika ämnesområden blev dokumenterade och strukturerade. Sen dess var det många skolor som satt igång, framförallt på högstadiet och gymnasiet, sådana språkpolicyprojekt och samarbetsformer. Det kom en hel del materiaalutveckling igång och vi utarbetade observationshjälpmedel när man kommer in i en kollegas klassrum. Vad är det man vill titta på när det gäller texthantering, interaktionsmönster, samtalsformer och så vidare. Och en hele kompetensutveckling och utbildning. Men det finns mycket att göra också. Det ska jag ta på hållet i hållet. Inte här. Nu tror jag det blir tid att titta på lite mer forskningsbaserat sätt på samma frågor. De arbetssätt som dessa pionjärer har hittat stämmer det med teorin om hur man kan hantera språk i olika ämnen? Och om steget, och det har jag försökt uttrycka med dessa två bilder, steget från lekspråk som man använder som småbarn in till fackspråket som också kan handla om minnespinne. Det där steget från vardagligt och konkret språk till ett tekniskt abstrakt språk, det är ju en ständig utveckling. Det är inte något man tar på egen hand på en dag. Det tar många år och ni är mitt i det med era elever. Kanske hela livet. Och det är en bild som jag har lånat från Leif. Som säger att det finns ju stora skillnader inom er stad. Som visar att det finns en stark samband mellan språkfärdigheter och måluppfyllelse. Men också mellan miljö och måluppfyllelse. Så det är någonting där som vi behöver titta på. Vilken roll är det skolan kan spela för att undvika att skillnader i social bakgrund omformas till skillnader i måluppfyllelse och skolframgång och framgång i arbetsmarknaden och livet. Och det är ju en sak som många forskare har jobbat med och ni känner väl säkert igen en del namn som står här. På 70-talet fanns det en sociolingvist i Storbritannien, Bessel Bernstein, som kom med begreppet restricted or elaborated code för att tala om skillnader mellan hur elever och människor talar
i hemmet, i hemmiljön och i skolan. Det kan vara mer fokuserat på nyhet och här och konkreta saker som finns. Eller det kan gälla stora resonemang och abstrakta resonemang där man använder många fler ord. Och han försökte greppa det fenomenet med dessa två ord, restricted och liberated code. Ett begreppar som jag tycker är väldigt kraftfull och som jag hoppas att ni känner igen, det är 80-talets Jim Cummins Basic Interpersonal Communicative Skills. Yes, man kan säga dagligt tal. Och skolspråket, Cognitive Academic Language Skills. Det kommer jag att titta på lite närmare. Sen dess har vi också i forskningen fått nya rörelser som tittade lite närmare på vad är det nu vi gör i olika fackområden. Vad är det biologer gör med språket? Vad är det matematiker gör, naturvetare, läkare, ni kan nämna ingenjörer. Vad är särdragen i deras språk? Vad gör de med språket egentligen? Och hur ser den ut? Vilken funktion har det? Så det är också en väldigt intressant område där vi kan ha nytta av i undervisningen. Och också när man tittar på ämnesspecifikt språk så finns dessa begrepp som science literacy, mathematical literacy. Vad är det vi gör med språket i till exempel matte? Om ni tänker på engelska, bara en liten klipp ur matteundervisningen. Så om man talar om how long is something, då blir det length. Alltså en nominalisering i matte. Det är sådana steg som man tar i ett ämnesområde. Att det blir en förkortning och man använder sig av andra ord och begrepp och talar om samma sak, men på ett mer abstraherat sätt. Och så ska man kunna säga att area is length gånger width. Jag kan inte ens uttala det. Men det är sånt som man lär sig så småningom om man följer matteundervisningen på engelska. Men för att återkomma till Jim Cummins, hans fyrfältare, där han säger att dagligt språk skiljer sig från skolspråk, utgår ifrån att det finns två dimensioner där språkutveckling skiljer sig, och språkanvändning skiljer sig. Det kan vara i en väldigt kontextrik sammanhang, mycket kontext, eller det kan vara lite kontext för det man talar om. Om vi nu skulle tala om vattenkretsloppet. Så är det någonting som inte finns här nu idag. Ja, det finns lite vatten här, men det förstår vad jag menar. Alltså, det är någonting som gör att man i dagligt språk inte behöver vara så där precis för det man talar om finns här på bordet. Istället för längre bort. Och så finns det en skillnad på dimensionen kognitiv complexiteit. Alltså het kan vara low complexiteit, talen meer om fakta, eller att kunna analysera och samordna olika begrepp, där finns en högre kognitiv nivå. Här kan man också säga att det finns en klyfta mellan det språk som eleverna kan ta med sig in i klassrummet. Och det språket som vi behöver kunna använda av. Jag vill gärna undvika det där klyftstänkandet. För det finns ju en liten klyfta varje dag som man kan hoppa över. Och då är det mer positivt. Och så kan man säga vilket steg är det vi kan ta idag. Istället för att titta om stora gruppers skillnader som leder till olika måluppfyllelse och framgång och så vidare. Titta på de små steg som man kan ta med barnen idag. Ni kanske undrar, vad har det här nu att göra med flerspråkighet? För är det inte samma sak för alla elever? Och det är det, tror jag. Men när det gäller flerspråkiga barn är det en sak som vi behöver vara medvetna om. Och det är sambandet mellan första och andra språket. Ibland så ser man inte så mycket andra språk, language 2, på ytan. Men det kan finnas en hel del modersmål på ytan. Det innebär inte att inte begreppen finns hos barnet. Det kan ligga under ytan och det är därför man
talar om det här Isbjergmodellen. Så det kan gälla att elever har utvecklat en hel del kunskaper och begrepp, men på ett annat språk. Och det finns en klar domänfördelning. Så jag kan stå här och tala på svenska, men jag vet inte vad det här stoffer en blick som ni ser till vänster heter på svenska. Alltså jag stärar på holländska och inte på svenska. Men det är väl ingen fara. Så det är inte så, det är inte farligt om man har olika ord för olika domäner. Och att man kan tala om matsmältningsprocesser på svenska, men inte på andra saker. Och inte på modersmålet, eftersom man har lärt det i skolan. Det finns också en annan grej som jag vill bara kort nämna, och det är att begreppsutveckling kan återspegla kulturella skillnader. Så det man har upplevt i sin kultur, i hemmet, med familjen och de aktiviteter som man upplever tillsammans, det kan ju leda till att man har andra referensramar omkring begrepp. Alltså min uppfattning om svamp, det är utifrån min holländska kultur att svamp är giftiga och är farliga. Man ska aldrig röra dem, man ska aldrig äta dem. Det är väl lite annorlunda här. Så var medveten om att olika begrepp kan ha olika innehåll. Men hur lär vi oss då språk och sådana olika begrepp? Och vad är det vi ska kunna och veta om det när vi ska bygga nya begrepp i undervisningen? Om det är nu i fritidsverksamhet eller i biologi. Det gäller nog överallt samma sak. Länge har man ju trott att det var en imitationsfråga. Alltså behaviorism och Skinners teorier om att man ser vad som, hur man ska bete sig, upprepar det man ser för straff om det är fel, för belöning om det är positivt. Det är ett sätt att titta på lärande. Men det är ju en hel del saker som inte kommer utifrån, men det kommer inifrån. Det finns så många strukturer i hjärnan som gör att vi kan lära oss, att det finns begrepp där har alltså kognitivismen, där namnet Chomsky är en av de stora. Denk dat vi ska bara se till att vi sätter igång det där motorn för lärande. Och det gäller språk också. Det finns en infödd språkförmåga hos människan. Och det är inte bara att lyssna och höra vad är det du säger och göra samma sak, utan det är en regelsystem som man ska sätta igång. Och det kan man göra på egen hand och så kommer utflödet. Det gäller att ha tillräckligt inflöde och höra. Och sen för att prova om man har rätt så behöver je kunna producera språk också. Men det är väldigt mycket som händer i huvudet. De viktigaste teorin som vi nu idag tycker jag har stor användning av, det är Vygotskiansk sociokulturell teori som är nog ganska stark här också i utbildningen och kompetensutveckling. Starkare än i Holland förresten. Och där tycker jag vi kan hitta några nycklar till hur vi kan väva in språk i kunskapsutveckling. Så där utgår man ifrån att man ska uppleva en hel del olika aktiviteter för att komma in i en kultur. Hur gör vi det tillsammans? Vi går ut i skogen och vi trampar inte på svampar, men vi kan plocka dem, lukta, titta och sen bestämma om det är någonting vi kan äta eller inte. Det är sådana aktiviteter som leder in dig i en kultur och som sätter ord på ätbara och farliga, giftiga svamp. Genom att uppleva saker med en som vet mer än du, om det är nu en äldre barn, eller en vuxen, eller en lärare. Det kan ju vara olika personer som leder in dig. Och genom tal och interaktion ge dig ord för det de du kan veta. Alltså utifrån dialoog blir det sen monoloog. Då kan du tala för dig själv hur det är. Och till slut kan vi ha det som tänkande utan att sätta ord på saker. Så dialogen, interaktion är inte någon resultat av lärande. Det är där lärandet sker. Därför blir det väldigt viktigt med interaktion och samtal och planerat samtal i vår verksamhet.
So social interaction, de grunden för kognitiv utveckling, säger Vygotsky. Och det gäller att ha relationer och upplevelser tillsammans där man talar om omvärlden. Jag vill gärna anknyta det till Cummins modell. Om vi säger att vi sitter vid köksbordet, äter och bestämmer och kan nämna vad är det vi äter idag, vad är det smak, det brör, tomaten är inte röd idag, eller tugga din mat. Det är sådana konkreta saker som man kan uppleva med sina föräldrar vid köksbordet. Någon dag ska vi ta steget in i fackspråket och förstå vad som händer med maten och matsmältning. Någonting som man inte längre kan se, men det har ju någonting ihop. Och vad vi ska göra, det är det som händer där till vänster där uppe. Att lyssna och organisera att vi talar också om vad händer med maten i skolan. För att sen kunna hitta formuleringar i tal och skrift och komma in till de texter som beskriver i skolboken hur det nu går med matsmältning. Så att planera det där oral academic language literacy, så Pauline Gibbons kallar det, det är det som är väldigt viktigt. Så det är den riktning som planeringen gäller. Varför kan man inte ta steget direkt och säga ja, matsmältning är, och då kommer med definitionen. Ja, det är nog inte det bästa steget, tycker jag. Och kanske här vi kan titta på klippen som ganska i en minut visar vad som kan hända om du hoppar in i nya begrepp försnabbt. Bedövande effekter, vad är det för någonting? Ja, nu ser du wel Jens erna. Kolla om du verkligen har förstått. Och det är ju någonting som man verkligen ska vara medveten om, att det är risken. Det är risken om man inte talar mycket om vad ett begrepp innehåller. Om man försöker undvika att komma med för många nya ord, liksom vi såg i den första bilden med alla dessa ord. Man kan ju stryka bort en del, men att minska antalet svåra ord, det är inte ett hjälpmedel. Man ska lära sig att använda och växa in i den. Jag har sett många lärare som var medvetna om texternas komplexitet och fackspråkets komplexitet. Och så sa, vi ska bara förenkla texter, förkorta, välja light versions. Eller kanske ja, nöja oss med att de kan en del fakta och definitioner snarare än att ja, kräva djup förståelse. De har lite lägre förväntningar, tror jag. Och också eftersom det kan vara svårt i början att tala mycket i klassrummet. Det är en organisatorisk fråga också. Och går det inte så smidigt så kan det vara krävande. En del av de lärare som jag har jobbat med hade begränsat sin interaktion och tagit över och kommit med föreläsningar istället eller individuellt arbete. Men då kunde de inte höra hur elever hade sina, hur de deras formuleringar såg ut. Och ge den återkoppling för att ta steget in. Så det är det jag kallar för en nedåtgående spiral. Det vi nu har hittat i forskningen, det är att man kan bli en effektiv lärare och jobba språkutvecklande i alla ämnen om man främjar att nya begrepp och nytt ämnesinnehåll blir begripligt genom att titta på den här kontextualiseringen. Vilka anknytningar är det de har i verkligheten? Lära med alla sina sinnen. Och det är inte bara skoj med bilder. Det är viktigt att ge dem ingång i nya teman. Men också att man främjar att eleverna diskuterar begrepp och begreppsrelationer. Att man arbetar begreppsutvecklingen väcklande i samtal, i smågrupper, i par, i helgrupp. Och om man ser till att man hör hur eleverna läser, hur de skriver, och man kan läsa det och höra hur de talar muntligt, då kan man bjuda en feedback och säga, så kan man säga, så säger läkare om de talar om
överarmen. De, alltså komma med de begrepp som man vill komma åt och som är mer skolspråksliknande. Det är egentligen inga svåra tumregler, eller hur? Så det anknyter väl på något sätt till verkligheten. Men det finns en hel del didaktiska hjälpmedel som man kan ha nytta av för att realisera det i dagens klassrum. Så jag vill avsluta den här första delen genom att komma med en definiering av det vi kallar för språkinriktad undervisning eller språkutvecklande undervisning genom alla ämnen. Och det är att det är en undervisning inom alla ämnen med ett arbetssätt, en didaktik, där de ämnesmässiga målen och språkfärdighetsmålen är explicita. Så att man i biologieundervisning är medveten om det är dessa begrepp, det är dessa läsförståelse förväntningar vi har i den här lektionen. Vad är det jag vill ge dem hjälp med? Och där man ger en undervisning som är kontextrik, alltså som anknyter till det där dagliga talet på så sätt och kända verkligheten, som är full av rika möjligheter till interaktion och som innehåller språklig stöttning. Och där behöver vi det hoppar jag över. Alltså en språkpolicy som alla berör. Ja, medan de sen sista kommer in så vill jag ta upp trådet. Och ta den tredje delen av min föreläsning. Vi hade ju de fyra pionjärer som gav lite inblick i vad är det nu det gäller när vi försöker arbeta språkutvecklande. Vad säger teorin om det? Och där är det ju klart att jag hoppar över väldigt stor del av teorin. Och det kan man ju läsa om. Och det kan man ha kurser och utbilda sig i. Men jag tycker att i det här sammanhanget är det nog det viktigaste att vi tar en hel del praktiska exempel som ger inspiration att börja läsa mer och prova tillsammans om vad som funkar för er. Jag hoppas att ni redan har hittat några svar på de frågor som fanns med på den där KVL-listan från början. Jag kom ju med den här definieringen. Och det är ju ett resultat av en hel diskussion om vad är den särdragen som vi är ute efter. Kontextrik, interaktiv, språklig stöttning. Och det är olika ingångar som man utifrån sin egen praktik, om det nu är inom skolan eller i fritids, om det nu är med förskolebarn eller i gymnasiet, kan hitta för att se vad det här arbetssättet kan betyda för dig. Och jag vill titta på tre ingångar. Att arbeta utifrån kontextualisering av texter. Genom att titta lite närmare på vad är det egentligen vi gör med texter när de från och med mellanstadiet och högstadiet, när det blir viktigare och viktigare att kunna klara texter på egen hand. Och att bli medveten om vad det krävs kan ge en del nycklar till hur vi kan hjälpa elever. Så ska man främja, jag stav veel, interaktion i klassrummet. Och det är igen ett helt område som man kan beforska. Vad är det som händer i interaktionen, som också enligt Vygotsky är så viktig i all kunskapsutveckling. Att titta på det är också ett sätt att få en ingång. Och det där med stöttningen. Vilka hjälpmedel kan man ge för att se till att barnen förstår, men också producerar och använder det nya språket på egen hand. På ett mer och mer vak- och ämnespecifikt sätt. Vilka steg kan man ge stöttning till? Och det kan man först när man vet mer om målen. Så det är nog ett rött tråd som kommer igenom min historie. Det är en rätt ingång också att tänka genom vilka begrepp och begreppsrelationer, vilka mål är det jag är ute efter idag i den här lektionen eller i en lektionsserie. Det kommer en del kortare klipp som jag kommer att visa och diskutera. Ibland så
kanske jag vågar säga, diskutera lite sinsemellan, för nu har jag märkt att det ringer en klocka hjälper med att få in er igen och ta få koncentrationen. Men det får vi se om, det, om jag chanser. Och så blir det en längre klipp där du kan se hur en lärare i biologi har lagt upp sin undervisning med, där du ser alla dessa begrepp återkommande i klippen. Okej. Låt oss börja med ett första exempel från en mattegrupp i årskurs, det var ungefär årskurs 5-6. Och det är en väldigt invandratät skola i Utrecht som spelades in i den första lektionen av en serie lektioner om grafer och grafik. Ni kanske kan säga, om ni känner igen dessa särdrag, kontext, interaktion och stöttning, när ni tittar på Dora. Det är bara ett väldigt kort klipp ut ur den första lektionen. Och vi ser att Dora har en rutin i sin klassrum som gör att hon kan ganska smidigt säga jag ger ett uppdrag, jag kollar om alla har förstått. Alltså innan hon säger ta det nu i par och diskutera, så kollar hon om uppdraget var klart. Om de förstår vad humöret av en fotbollcoach, vad det är för någonting, humör. Inget ämne specifikt ord, det är inte matteordet, utan det är så där vardagligt, där det kan, där de kanske kan på ett annat språk. Eller hon kollar det och sen är de vana vid att tala i par. Det går ganska smidigt, jag har ju klippt lite, men det är sådana rutiner som kan vara praktiska att ha. Sätter sig i grupper och ja, om man gör det varje lektion så går det smidigare och smidigare. Och hon har ju också tänkt igenom att jag ska inte hoppa in det där med grafer med detsamma. Utan jag ska säga att det finns någon verklighetsanknytning för dem. Att de har någon referensram. Vi gör någonting med grafer. Det säger någonting om verkligheten. Antalet mobiltelefoner. Ni kanske kan tänka själva, vad är fotbollcoachens humör under matchen? Eller ett träd som fälls. Vad passar vad? Och ni kan anknyta det, men hon vill främja att de tänker efter att det här säger någonting om verkligheten innan hon öppnar boken och börjar arbetet. Och är medveten om att även sådana vardagliga ord kan vålla problem. För henne är det också väldigt viktigt att höra, har eleverna språket, att tala om sådana grafer. Säger de någonting om det är sambandet mellan mobiltelefonen och antal personer. Använder de något ord för det där sambandet, som är egentligen något skolspråks aspekt som hon är ute efter. Man kan inte tala om grafik om man inte har det där sambandsord. Så hon är inte bara ute efter lodrätt och axel, utan har tänkt igenom vad hon vill höra för att sen kunna jobba med det. Det är en elev som kommer fram i klassen. Och de andra har ju provat det i par i alla fall en gång. Det är bara ett sätt. Och matte är ju ett speciellt språk. Och tittar man i böckerna så är det väldigt få ord. Förutom om man jobbar med kontextualiserade uppgifter. Men de ord som finns i en matteboek, de är alla lika viktiga. Tittar man i en historieboek så kan det vara långa texter där man kan läsa lite mer globalt. Men i matte gäller det varje ord. Så det är viktigt att man tänker igenom det. Det här med att arbeta med texter är alltså inte på samma sätt viktigt i matte än i andra ämnen. Och det är omöjligt att skräddarsy den här föreläsningen till alla er. Jag har försökt det med gymnastiklärare, idrottslärare när ni kom in under pausen. Men och återkommer till det sen också. Men tänk, vad är det som är viktigt i mitt ämne? Vad gör vi egentligen med språket när vi har SO eller NO? Vad gör vi med språket i fritidsverksamhet och i förskolan? Vad vill jag gärna att de läser uttrycken mer? I somliga ämnen är det viktigt att titta på texter också. Och det är ju en tröskel för många elever. Så ett sätt där är att göra det som jag gjorde i den biologi lektionen som vi såg före pausen.
bestäm vilka fackord av det allmänna skolspråket, och där menar jag alltså sambandsord som uttrycker relationer, vad är det som ska förklaras eller kollas om de har förstått innan de sätter igång med individuellt arbete. Stärk lässtrategier. Så säg, vad är det vi ska göra i den här texten? Vilka avsnitt tillhör det? Vad gäller det ungefär? Titta på titlar. Titta på fettryckta ord. Kursiverade ord. Då kan du redan förutsäga en hel del om vad det gäller. Ge graphic organizers. Det återkommer jag till. Och organiseras samtal kring texter. Texter läser man ju inte genom att bara sätta sig och ta sina glasögon, eller när man inte har fyllt 51 kanske utan glasögon. För vad händer om vi har en text framför oss? Det händer någonting med er nu när ni läser det här. Och klistrar jag en bild till det, så kanske ni vet vad jag har, vad det här gäller, den här texten. Men det står ingenting om Storbritannien, nakenbilder. Men die weet dat de her als niet jeller also en de een zaak som hende voor en to wekken i pressen. Det är alltså någonting som sätter igång hjärnan. Och det är någonting som eleverna inte gör på egen hand alltid. Alltså en kunnig läsare gör det och tänker direkt av vad är det. Så det går automatiskt. Men med yngre barn kan det vara värt och väldigt viktigt att säga, vad är det nu de tänker på? Känner du igen det? Vad skulle det här kunna handla om? Och då kan man ju få ingång i en text. Idag är det inte bara skolböcker, utan en hel del annan inflöde som vi ska öppna för eleverna. Och liksom Jich gjorde i sin traditionella skolbok, att titta på texter och rubriker och illustrationer, kanske vi behöver ge dem stöd idag med att hitta sin väg på webbsidan. Vad är det som händer på den här webbsidan? Vi kan säga, slå upp det, gå till datorn eller ta din padda och slå upp det. Men hur kommer de att hitta rätt? Vad är det de ska veta om hur den här texten är uppbyggd? Har vi någonting med Amnesty International att göra? Eller kan vi hoppa över det? Alltså, det är sådana saker som man kan gå igenom om man säger att nu vill jag att ni kommer in i nästa aktivitet. Ni ska läsa. Men innan de kan sätta igång med läsning kanske de behöver förklara och titta tillsammans. Vad hittar du på den här SO-rummets sida? Jag vet inte om ni använder det, men det finns säkert andra saker i ert ämne som ni använder. Där man inte kan ta för givet att de hittar sin väg. Det här med hur det fungerar med textförståelse, det är en väldigt spännande grej. Och tänk vad man behöver i ord för att kunna förstå en text. Jag har bara strukit några ord i den här lilla texten. Ursäkta om ni inte kan läsa det. Ja, man kan gissa en hel del, men ni vet nog inte. Det är någon kanske. I ett klassrum skulle jag kolla vem som vet det. Men jag vill undvika det nu. Lösningen kommer lite senare. Men det finns vissa anknytningar vad den här texten gäller. Men har man inte de nyckelorden som nu är bortstrykna, så fattar man ingenting. Och det är så som många barn upplever texter som de får i klassrummet. Så det är väldigt viktigt att de kan sådana sambandsord. Men, och det behöver planeras också. Vem är det som läser ordet omkring? En annan viktig sak, kommer ihåg när man arbetar med texter, det är att det finns ju alltid begreppsstrukturer och relationer i texter. Man vill uttrycka någonting med en text. Förklara en sak, diskutera, argumentera, kanske ge instruktioner. Det finns olika texttyper eller genre som det har blivit populärt att tala om. Jämföra två länders vattenproblem. Det finns likheter och olikheter. Det finns utvecklingar, tidsutvecklingar i historiska texter. Det finns indelningar av djur i biologi eller andra
saker i det finns många hierarkier som står förklarade i texter. Där kan det vara väldigt hjälpfullt att ha en visualisering, alltså det ger egentligen extra kontext, en visualisering av dessa relationer. Och om ni kollar på webben och skriver graphic organizers, så finns det en hel del sådana exempel som man kan ladda ner och använda och anpassa för sina egna behov. Tänk om man skulle kunna ge eleverna en visualisering av den relation som är viktigast, att säga nu, hitta nu informationen i texten och sätt den i det här diagrammet. Till exempel det här med att jämföra två länder som har för mycket vatten. Och det kan ju vara Nederländerna som har för mycket vatten med mycket pengar. Och det kan vara Bangladesh som har för mycket vatten men inga pengar. Vad är olikheten? Vad är skillnader? Det står i texten. Skriv det nu i en sån Venn-diagram. Och det roliga som jag har märkt att det är väldigt lätt att tillämpa är att man sen kan be eleverna att återberätta, lägga texten åt sidan och säga berätta nu olikheter och skillnader mellan Nederländerna och Bangladesh. Och med hjälp av en sån där visualisering kan de det. Och om du ger dem, då är sambandsord förstås. Så det är ett hjälp med att läsa men också att sen återberätta och kanske skriva om det. Så visualisering av begreppsrelationer. Här är en kopia av en sida ur en svensk textbok om kalla kriget. Och där kan man ju också tänka vilka begreppsrelationer är det som jag vill att de hittar i den här texten. Och ge en lämplig diagram där. Det kan ju inte vara så att man går igenom varje mening som Jeg gjorde i sin undervisning. Visualisera tidsförloppet. Låt dem beskriva det. Kanske en annan grupp i samma klassrum kan titta lite på motsättningar och motsättningarnas orsaker och berätta om det. Så man kan omkring en text bygga ett interaktivt arbete i klassrummet där alla har någonting att bidra och där alla hjälper varann att hitta kärnan i texten. Jag är medveten om att jag nu inte bara talar om det där contextualisering av texten utan också har delvis hoppat över i het främja interaktion och ge hjälp och stöttning i att det är ju tre begrepp som inte går att dra isär. Så bara för att fortsätta med det, om man ger en sån där stöttning med hjälp av diagram, det här gäller andra världskriget, så skulle man kunna säga att utifrån texten kommer vi att tala om när andra världskriget fanns. Var den fanns, orsaker till det och vem som var inblandad. Och sen hjälpa eleverna att få strukturen genom att de läser. Vad de också skulle kunna göra är att säga att bara ge det där spindeln med frågor och låta dem hitta de andra delarna själva. Eller återberätta själva med hjälp av en sån översikt. Så det är väldigt lättillgängliga hjälpmedel. Men vilket samband är det då du är ute efter om du nu kommer in i din klassrum? Jag skulle vilja rekommendera att ni provar det någon dag innan du kommer igång med texter i klassrummet. Att du sitter kanske bara 5-10 minuter och tänker, vad är nyckelorden och hur hänger de ihop? Och det kanske det vi kan öva lite här. Vad är sambandet mellan dessa ord? Någon biologilärare finns väl här i salen. Ja. Om man frågar en bioloog så säger de, ja, det är klart. Det händer om det gäller djurs beteende. Och då kommer det en hel del andra fackord. Hjälper det? Att ha en sån där översikt? Vad är det man behöver egentligen också för att kunna tala om sådana begrepp?
Det är precis begreppsrelationerna som finns visualiserade här, men vi behöver kunna sätta ord på dem. Beteende kan vara antingen medfött eller inlärt. Och det kan vara inlärt genom 3 olika procedurer. Det kan vara upprepade försök, det kan vara hämning, prägling. Och så har vi exempel på prägling, exempel på. Så det ger en struktur om du inte bara har ämnets kärnbegrepp, utan också kan lägga ord till relationerna. Och det är sådana hjälpmedel som eleverna kan ha stor nytta av. Och det ger dig också ett välutvecklat öra, för om de kommer att presentera vad de har fått hittat i texten och de ska tala om hur det nu är med beteende, kanske de lyssnar lite mer på de där begreppsrelaterade orden också. Kan de säga antingen eller? Säger de det? Är ett exempel av, eller inlärning sker genom. Det finns ju olika sätt att uttrycka sig om begreppsrelationer. Men vilka är du ute efter? Och hjälp dem med att få dem. För att återkomma till den texten. Om vi bara hade strykt bort de andra texterna och bara hade lämnat fackorden, då kan de inte heller klara texten. Prägling, ett djur, födseln. Så man behöver båda och. Och det är nog någonting som man kan titta på som någon slags lek i en text och gå igenom. Vad är det nu som vi kallar för allmänt skolspråk och vad är fackspråk? Och det knepiga är att allmänna skolspråket hamnar ofta bredvid ämnena. Det är ju sådana ord som man tror sig att någon annan har tagit upp. Som man bara ska kunna tillämpa hos mig. Men är det språkläraren som gör det? Eller kan du vara den? Så det är också en sak som kan gå in i skolans språkpolicy. Här är hela texten då. Det är så, ser ni. Okay. En idé som jag gärna vill ge er också, det är hur man kan planera sin undervisning utifrån sådana begreppsfält. Har man en översikt så kan man säga att det här tankerelationen är nog ganska svårt. Det ska vi verkligen jobba med. Det är det vi ska fokusera på. Om vi nu har en plenar samtal så ska vi titta på den begreppsrelationen. Det här är en karta som jag klistrat utifrån ett stort projekt i Amerika van Romans en Vitale i science-undervisningen. Som igen kring vattenkretsloppet har planerat sina aktiviteter precies kring dessa olika begreppsrelationer. Så ni kan se att de kommer att läsa i aktivitet 7 om evaporation, vad heter det? Att det blir damp. Afdunstning. Det har jag lärt mig på holländska. Det förekommer där, men tänk om det skulle finnas någon viktig tankerelation som man inte har en aktivitet på. Det skulle enligt Vygotsky inte fungera. Så visst kan man inte ta upp varje begreppsrelation i alla. Men die hittar wel poängen i att det är ett hjälpmedel att planera sin undervisning. Med fokus på språket. Men att planera klassrumsinteraktionen kanske är lika viktigt. Alltså, jag har märkt att det är en väldigt lätt ingång i språkutvecklande undervisning att titta på texter och ord. Och det är väldigt roligt och spännande och man kan hitta många arbetsformer som man kan tillämpa i alla ämnesområden. Men det där med interaktion, det är nog minst lika viktigt. Och tänk på din egen undervisning, när är det du talar med eleverna? Har du vissa rutiner? Alla har wel sina egna rutiner och jag tror inte det finns en rutin som är bättre än andra. Men när är det de kan tala sinsemellan? Finns det en klar rutin när de kan ställa sina frågor till dig? Finns det möjlighet för dig att höra hur de talar? Så att du kan höra att de inte uttrycker vissa begrepp eller har missförstått. Eller kan när kan du höra hur de hanterar språket? Innan det blir dags för prov och examinering. Så det är delvis en formativ bedömningstillfälle. Där du kan verkligen hoppa in. Det är någonting att organisera.
Så att organisera när är det vi talar i hel grupp, vad gör vi, vad tar vi upp då, vilken fråga är central där, vad gör vi i samarbetsformer som är väldigt starka eftersom många elever då kan delta förstås, i par och i individuellt arbete när det kan gå runt. Ja, det är någonting som man också skulle kunna utbyta i skolan. Hur gör vi det och vad är det som fungerar i den här gruppen? Alltså, också med tanke på att det finns olika elever och olika barn. Och somliga talar inte så mycket på egen hand och ska få lite skjut för att vara med. Kanske det finns skillnader mellan pojkar och flickor. Eller andra tystlåtna och mer uttalande. Elever, vem talar när? Och när talar du? Det är ofta en viss fördelning som har blivit ett mönster i klassrummet. Och det kan vara värt också att få bjuda in någon kollega och titta i din klassrum och komma med kollegial feedback där. Så vilka begrepp är det som gäller samtalet? Jag har en dag tittat lite närmare på vad är det som man tar upp i klassrumssamtal. Och det är ofta andra saker än det som återkommer i prov och examinering. Om du tycker det är ett nyckelbegrepp eftersom du tar upp dem i prov och examinering, då borde det väl ha funnits något tillfälle i klassrummet att tala om samma begrepp. Finns det där sambandet? Det är någonting att tänka efter. Bestämma bra frågor och se till att det att samtalet handlar om dessa frågor. Det är inte så lätt. Ofta med små barn också. Man följer ju så gärna deras intresse. Men om de är ute efter att fördjupa ett visst tema. Så kan det vara värt att ha en del extra djupgående frågor. För att hålla dem vid temat. Och så är det ju viktigt att ha möjlighet, som jag sa, att lyssna och stötta elevens språk från de vardagliga till mer akademiska formuleringar. Nu tittar vi på en liten inspelning från förskolan. För jag är medveten om att jag talar mycket om högstadiet och gymnasieliknande situationer. Men det där att stanna vid ämnet och komma med dina frågor och se till att de bearbetar den frågan istället för att hoppa över till något annat. Det kan jag visa med en liten klipp ur förskolan. Och det gäller något typiskt Hollands och det är Sinterklaas. Och Sinterklaas kommer med färjan, ångbåten, varje november månad. Och kommer med många presenter. Tyvärr inte till Sverige, men barnen är väldigt engagerade förstås. Och nu har Sinterklaas i den här förskolan lämnat en lapp som skriver: ja, har tappat nyckeln till förrådet där alla presenter finns. Okej. Okay. Jag sitter inte iedereen vertellen. Det är frestande att visa hela klippen, maar jag tror vi stannar här. De kommer att tala också, följer fötternas prägling i snön och sånt från häst, Sinterklaas häst och sånt. Men ni ser vad som händer att den här läraren, förskolläraren, manlig förskollärare förresten, har verkligen satt sig där vid barnen och försöker få dem. De talar nog mer till honom än sinsemellan, det kan ju hända. Men de talar om samma sak och kommer med resonemang var skulle det kunna finnas. Han gör inte så mycket. Han upprepar lite, kommer med några nya frågor och ni har sett att det är en liten konstig sida ni fick hitta er väg in i och hitta den engelska översättningen. Jag hoppas det gick att läsa där uppe. Men det är del av ett helt program som utvecklades för att främja interaktionens kvalitet i smågrupper i förskolan. För det har funnits en del forskningsprojekt som visar att det händer en hel del i smågrupper, men ögonblicket togs ofta inte tillvara för att göra något språkutvecklande genom att en lärare kom förbi och säger: har ni kul? Är ni på gång? Okej, och hoppade över till nästa. Vi har verkligen främjat i och med sådana videoinspelningar och material bakom för lärarutbildningen.
Att se vad är det du kan göra när du sätter dig och se till att du talar om någonting och kommer med nya begrepp och resonemang och att det händer någonting där. För i stora grupper kan man ju inte arbeta så här. Så små grupper, det är där du ska vara. Och organisera nu din undervisning så att du kan vara där medan de andra inte behöver det ett tag. Så det är en hel organisationsfråga också. Det var förskoleklippen. Nu blir det lite mer allmänt. Alltså, de där tumregler för att organisera begreppsutvecklande interaktion tycker jag är ofta ställ öppna frågor där du inte vet svaret. Var nyfiken också på att höra nya saker genom att inte bara kolla om de har förstått utan se vad de har förstått. Och främja utbyte eleverna sinsemellan, för då kan du höra, lyssna. Kolla om alla är med. Även när det gäller de här icke-fackbegrepp. Om de kan uttrycka relationer och samband. Följ je levens interesse, men glöm inte focus over de nyckelbegreppet. Det var sådana tumregler som kan gälla över alla årsgrupper. Att fördjupa och hålla tråden, det är kanske viktigare att ha ett nyckelbegrepp som du har valt. Och komma med fler frågor så att det blir en reell förståelse av hur ni är med djurens beteende. En att det blir tiotals extra begrepp. Så det är kanske bättre att ha någon slags kärna i den hela spindeln av begrepp som du verkligen jobbar med. Som sen ger också en ingång för eleverna att lära sig mer och läsa texter och hitta de andra orden när de själv läser. Alltså, organisationen har jag ju redan talat om. Man kan också fråga eleverna hur de upplever hur du har nu idag organiserat din interaktion. När tycker de har tillräckligt tillfälle att lyssna och ställa sina frågor, prova hur om de har förstått. Tycker de att det fungerar med samarbetsformer? Har de förslag till en förbättring? De är ju en viktig källa i utvecklingen också. Så det där att arbeta med det hoppar jag över. En att arbeta med presentationer och låta eleverna sinsemellan förbereda en uppgift och sen har de kommit fram till en redovisning framför klassen. Det har blivit ett väldigt populärt sätt att komma in i den här didaktiken hos oss. Men vad gör man om de kommer framför klassrummet och berättar och det fungerar inte riktigt? Där vill jag visa en klipp som kommer från först ser du en kemilärare i gymnasiet som har helt omorganiserat sin undervisning och låter alltid eleverna tala om övningar i grupper och sen låter de redovisa framför klassen. Och de får höra hur han hanterar skillnader i språkutvecklingen där. För han ser att det finns en del som har färre ord till sitt förfogande. Som börjar rita istället för att berätta. Och han säger det är okej, men när det blir examinering ska man kunna berätta och skriva. Så vad gör man? Och sen direkt efteråt, annars så hoppar vi över till en lärare som ni ser här på bilden. Som en geografilärare som precis har bett två elever att redovisa för en uppgift som han hade gett om att göra en väderleksprognos. Och han gör någonting med hur de har formulerat. Så det är två ihop klistrade fragment. Ja. Ja. Det var ju roligt att upptäcka att det gäller ett ord och då blir det en annan texttyp. Och jag får berätta också att jag satt bakom i klassen och jag sa till honom, till Chris, att läraren, kan du inte kolla om de har tänkt igenom verben? Och han var inte medveten om det själv. Och då tänkte jag, men det är sånt som språk läraren kan bidra med. Att se vad är nu språket som passar den här uppgiften. Vad är det som gör att det blir en prognos istället för en rapport.
Och det kan man ju börja leka med i som ämneslärare sen också. Men det krävs en språklig medvetenhet som kanske inte är så självklart. Men det gör att han till slut får eleverna att skriva rapport eller skriva prognos. Och som gör att kemiläraren kan ge det stöd som passar kemiundervisningen. Det är sånt som inte en språklärare skulle kunna. Det händer ju i ämnesundervisningen. Så någon språklig medvetenhet kan verkligen berika ämnesundervisningen. Fast det finns en hel del roller för språklärarna också. Jag hoppas att jag kan återkomma till det. Men nu blir det, jag hoppar över det här med, som gäller mer yrkesinriktade samtal. För jag vill titta på det där med texter, interaktion och stöttning i sammanhang. Jag har utarbetat med en hel grupp ämnesdidaktiker också en hel del material för olika ämnena. För att visa hur de här särdragen kan bli integrerade och vävda in i undervisningen. Och vi gjorde till exempel en lektionsserie om kristendomens och islamens spridning. Som på ett annat sätt visar vad är språket i historia vi är ute efter. Som på ett helt naturligt sätt kan komma in i historieundervisningen. Där ska man ju kunna tala om processer. Kunna berätta först, sen, därefter. Och på mer komplicerade sätt. Alltid tala om plats, tid, personer och särdrag i en viss situation. Det är det man gör i historia. Men man behöver också ord som beskriver spridning. Fler, färre, allt meer, fler platser, opstod, utvecklingar. Och så finns det thema-specifieke ord om kloster och sånt. Men sådana allmänna vakämnespecifieke saker kan man i lektionerna dela in. Så här finns det i det här materialet övningar där de systematiskt ska skriva hur var det, vad hände sen, hur blev det. Med stöttning och skrivmallar och sånt. Och att inväva det går ju inte att undvika. Och jag vet att ni har haft en stor föreläsning tidigare av Christian Lundahl om formativ bedömning. Och det är ju klart med ert bedömningssystem, som är helt annorlunda woord förresten, att man ska kunna uttrycka saker i tal och skrift för att kunna få godkänt. Vad är med viss säkerhet? Hur läser man säkerhet? Vilka ord uttrycker säkerhet? Vad är välutvecklade och nuanserade motiveringar? Det är sånt som werkt direkt anknyter till det här språkutvecklande ämnesundervisningen. Som också anknyter till det jag har kunnat kopiera utifrån hans föreläsning från förra gången. Så man ska tydliggöra målen för sig själv men också för eleverna. Och ge feedback in. Ja, under lärandet och inte bara summativ när det är slut. Om man ska få sin bedömning. Och aktivera eleverna att tillsammans titta på. Kan vi förbättra texten? Har du förstått? Hur kan vi säga det mera välutvecklade meningar? Vad är en välutvecklad mening? Så det är klart att alla ska vara med på tåget. Och det finns en hel del exempel på hur det kan se ut. Jag vill som sista längre klipp nu visa en biolog, en lektion i biologi där en lärare har försökt i 2-3 timmar, det tar bara 10 minuter, men så jag har verkligen sammanfattat att få in alla dessa särdrag som je precies talat om i sin uppläggning. Eleverna är nog relativt svaga, en mindre grupp, årskurs 6-7 skulle jag gissa. Säg om ni känner igen särdragen. De frågor som de tar upp nästa lektion när de ska läsa texten. Så för att ha länkan till texten och nästa timme. Ni har väl sett en hel del, han kommer werkelijk met concreet material där de aldrig kommer att glömma att det finns skillnader mellan stabilitet. Jag vet inte om statka var rätta ordet, men jag hade ingen möjlighet att kolla igår. Så det här lektionen kommer att ge intryck.
visst kan man inte förbereda varje lektion på ett sådant sätt. Men att ha det där avväxling av egna frågor, egna upplevelser och sen komma med det som biologer har hittat på. Och hela tiden kunna höra hur de resonerar och komma med din text. Det är inget fel med att dela in nya grupper. Men biologer har gjort det på ett annat sätt, bland annat med djurens stabilitet. Så böckerna får en helt annan plats i den här undervisningen. Man kan undra, vad är Bert för lärare? Och jag kan säga att han är en språklärare. Men har verkligen kommit in i ämnena. Men någon dag får han lämna över till biologiläraren. För då kommer han att ge fel svar på frågor om stabilitet. Så det är någon dag att vi verkligen behöver samarbetet mellan ämnena. Jag ska så småningom avsluta och har gett en hel del praktiska förslag. Det här kommer ju att finnas på nätet, antar jag. Alltså på PowerPoint, så ni kan kolla. Det finns en hel del forskning om hur man kan ändra sitt arbetssätt med små fallstudier, designstudier kring materiaal och storskaliga experimentella studier som visar hur det här kan funka. Och jag är övertygad om att vi behöver på alla nivåer i skolan och också i forskningen och lärarutbildningen samarbetet mellan språk- och ämneslärare. Och också ta steg för steg. Höja medvetenheten, tala om vad som händer i klassrummen och sen hitta en väg in. Och det kan vara olika ingångar i samma skola. Bara man byter ut det. Och det hoppas jag också vi kommer att göra i Malmö de kommande 2-3 åren. Så jag hoppas att det finns tillfälle att ha lite mer interaktion oss emellan. Så jag hoppas att en del av de hjälpmedel och begrepp jag har försökt ge er kan vara av hjälp redan idag. Det här samordningen mellan språk och ämnena. Var talar vi om? Var vi möter och det där gapet. Finns det en klyfta eller kan vi ta små steg? Och kan vi ha hjälp av det där planeringen enligt Cummins fyrfältare? Har vi sett hur de fyra pionjärerna och andra har försökt att hitta sin väg. Och de har velat visa det. Och jag hoppas igen att det finns ett stort utbyte de kommande tiden. Så att vi kan samla svenska exempel som inte behöver textning längre. Så vi kan texta på holländska kanske någon dag. Så med inclusieve videoclip. När ni snart går ut ur salen, men live vill nog säga några ord också, då kommer jag att spela igen det där klippen av Epke Zonderland, vår idol. Och jag vill gärna för dem of er som har tid att vänta 2 minuter extra, be er att titta på hur han efter han har gjort färdig sin övning i REC och vinner guldet. Hur han tittar när han kommer ner. Han är en nöjd gymnast i rette ordet. Han är övertygad om att han gjort sitt bästa. Han weet niet om han har vunnit guld, för det finns andra också. Men han är nöjd, han gjorde sitt bästa, hoppade över ribban, så att säga. Och det första han gör, och det är en väldigt fin bild, han går och tackar sin lärare, som också är väldigt nöjd med honom. Och den känslan önskar jag er alla imorgon. Tack.